Dödad! Nej! Nej! Vad hände? Åh, det är det här! Ja, just det starta! Det här var du ju... ska hoppa! Åh, nej, jag ska hoppa! Ja, jag hoppar direkt! Jag hoppar ner! Nu är det horse room. Åh, nej! Uh-oh. Vad är det här? Jag hoppar av min häst! Jag hoppar av hästen! På tredje plats kom frigolit farfar. Var inte bara detta man kunde typ springa bara rakt fram typ? Eller måste man? Oh, okej, folk börjar direkt. Nej! Måla före mig! Nej! Nej! Va? Vad det var? Vad var? Jag kom ju trea på den leaderboarden ju. Nej men jag ska sluta med hästarna alltså. Det, och det här. Ja, denna är det jag tänker alltid på när jag tänker på Minecraft Party. Ja, party den här, den här är rolig men så jävla random. Jag vet inte, det här som är roligt med Mario Party. Åh nej. Okej. Okay. Och jag ser dig, Jocke. Okej, vad är bredvid där? Nej, du springer ifrån mig. Purple. Ah, lila! Tjena, Jocke! Den! Blå... Jaha, okej. Okay. Tjena, Freddan också! Nej, nej! Åh, oh, ja! Åh, oh! Oh, här. Åh, nej. Jalla! Va, jag hoppar ju! Vad var det där? Nej, nej! Jag ska bara kolla till lyft. What the fuck? Ja, det här, det är som Anvil grejen. Vad händer om man kommer på gravel? Det är samma sak eller? Säkert. Va, hur dog jag? Jaha, man måste kolla på marken också. Oh my god. Ja, just. Det är sant. Det gjorde inte jag, jag gick ju rakt ner i någon hål. Det börjar bli lite tomt där. Nej. Du är död, Jocke. What? Nu har du ingenstans att hoppa, Jocke. Åh, oh, det hade du. Nej! Åh! Oh. Ja, men... Vad fan, de ska gå efter mig hela tiden. Okej, okay, nu. Lugna, lugna. Den där killen har ett block. Åh, han klarar sig! Nej. Aj, ser du det? Det här är jag bra på. Jag är jättedålig på detta. Nej, det är buggigt tycker jag. Alltså det är liksom, har jag tappat en gång så... Nej! Kom igen! Nej! Nej, jag var i målet! Det var styrdriva på mig! Jag var på mållinjen och så blev det rött. Alltså jag orkar inte. Okej, okay, ja, mitt pro-tip är spring inte och hoppa som man brukar göra det för. Utan då blev man kickad. Det var det jag gjorde. Det där Robban. Nu spawnar bredvid Fredrik. Jag fick en hjälm. Det var allt jag fick. Jag springer bort. Jag fick bara en hjälm.
Åh, här finns det. Tjena, Fredan. Tjena. Åh, jag är så rädd. Nej! Ta varandra, inte mig. Det är en Fredrik här, det är en Fredrik här. Eller det är en Fredrik här, det är en Ben. Va? Vad tog du vägen? Vänta, vad tog ni vägen nu? Oh. Där, Fredrik! Där ni. Jag är kör. Han har mig, fan! Va? Ah, nej, jag! Är det du? Ja. Fredrik, det är en här! Ja. Vad är du då? Fan, vi var ju bredvid varandra nyss. Ja, men det konstiga är att Jocke typ verkar vara som att han är på ett annat team. Va? Jag är med Tormen Sku. Det hade han! Nej! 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 Please! Don't kill me! Oj! Okej, vi kan förhandla där! Vi kan förhandla! Nej! Vi kan inte förhandla ett skit! Nej, det är Iron Helmet där. Nej, jag kommer inte! Åh, oh, shit vad grann har det! Åh, oh, bra Fredan! Nice. Nu är det någon som kommer nära oss också nu. Vart? Här uppe. För han typ tittar mot oss. Har du något svärd eller? Vi har bara en stenyxa. Här. Varför? Åh oh, nej, jag kommer bli kickad igen. Jag sitter fast! Fredan! Jag sitter fast i... Åh, vad jag glitchar! Nej, jag råkar droppa vapnet! Fredan! Ja, där kommer jag. Vad händer? Jocke, ser du det här? Ja. Ja, där kommer jag. Oh my god, vad f***ing händer? Nej, Fredan! No. Vad, de har en fusk ju! Ah fan, de har fusk! Det är samma person i två i varandra. Nej, det kanske inte var. What the f**k? Varför sprang de seriöst i varandra? Såg ni det där? Nej. Ja. Nej, jag pallar inte. Minecraft.